Jag tycker att Books and Dreams är helt fantastiskt. Jag har ju lite missat den vågen eftersom jag bodde utomlands i 4 år i Afrika, så har jag liksom, det är som ett nytt event för mig. Och jag, jag kollade på YouTube innan och såg, det var liksom så proffsigt allting. Och, men det är toppen verkligen. Så kul att man får möta liksom, läsare och författare får möta varandra. Och att det är som en, en lite festlig, glamorös grej också. Nu ska det handla om kärlek. Kärleken till ett jobb, om att hitta den rätta och att hitta sig själv. I boken Projekt Längtan så får vi följa med till Afrika i jakten på det perfekta jobbet och en djupare mening med livet. Det här är en riktig bladvändare, en av vårens favoriter i Feel Good-hyllan. Varmt välkommen säger jag till Marika King. Hej! Hallå, hey. Går det ner? Du ska få nytt vatten här. Ja, vad trevligt. Så. Du ser fantastisk ut. Men tack, jag tänkte jag skulle vara lite afrikansk. Ja, wow, för du har ju bott i Afrika med din familj i flera år. Mm. Hur såg er vardag ut där? Det var varmt, kan man säga, och myggigt. Våra barn gick på Nordiska skolan. Min man jobbade med kaffebönder och jag skrev. När jag inte höll på att fixa allting som gick sönder. Det är lite krångligare vardagen där, kan man säga. Båda mina barns första ord som de lärde sig efter mamma och pappa, det var omeme. Okay. Och det betyder ström på swahili. Det var liksom så här, omeme. Det var strömmen försvann. Och sen så var det omeme. Och strömmen kom tillbaks. Det hände hela tiden. Så är det flera gånger per dag, eller? Ja, visst. Mm. Supernova hette ju din debutroman som kom 2009. Och det här, Projekt Längtan, det är en fristående fortsättning. Vi får möta den högpresterande Lisa. Och Lisa har kommit tillbaka efter en tids sjukskrivning på grund av utbrändhet. Hon vill nu hitta en djupare mening med livet. Och du har ju själv gått igenom en liknande resa. Mm. Hur stor del av dina berättelser är självbiografiska? 92,3%. Du har räknat. Ja. Nej, men det är så svårt att svara på det där. Men visst, de är väldigt självbiografiska. Alltså det är mycket min resa som jag plockar upp och använder. Vilket inte betyder att allting är sant. För man vrider och vänder och lägger till och drar ifrån. Men visst, det är väldigt självbiografiskt. Du kommer från lilla Ludvika i Dalarna. Och gick ut Handelshögskolan i Stockholm med högsta betyg. Och fick sen toppjobb på McKinsey & Company. En stor internationell konsultbyrå. Hur minns du dina år där? Det var som en kärlekshistoria, kan man säga. Det var en intensiv förälskelse. Vi brukade skämta med varandra, vi som jobbade där, liksom, att det var som himmel och helvete. Det var väldigt starka känslor, mycket upp och mycket ner. Och sen så var det väl en relation som till slut blev ganska osund, om man säger. Mm. För du kunde jobba 60-80 timmar i veckan, har du sagt. Ja, jo, jag körde på rätt hårt. Det gör de flesta som jobbar där. Och det är liksom villkoret för att man ska få... Egentligen så är det ingen som säger att du måste göra det, men det liksom sitter i väggarna. Och jobbet blir liksom aldrig klart, för det är inte så här som att bygga ett hus och sen så har man spikat sista spiken och så är det klart, utan man kan alltid bli lite bättre och göra lite mer analyser och sådär. Så att jag var rätt ambitiös och var rätt dålig på att ta hand om mig själv. Typ skitdålig. Så. Jag vet inte riktigt, jag hade någon sån här idé om att jag inte behövde någonting. Jag vet inte var det kommer ifrån egentligen, men det var någon sån här idé om att jag var någon sån här övermänniska som inte hade några behov liksom. Typ, behövde inte vatten eller mat eller sova eller gå på toa. Alltså jag vet inte var det var någon konstig konstig. Jag måste bara säga, det tog mig 1 år i terapi när jag kunde säga ordet behov. Nej. Jo. Alltså det är lite skruvat. Kan du säga? Ja, det är lite konstigt. Kundernas behov kunde du prata om, men inte dina egna. Ja, precis. Ja. Mm. Men hur började du märka att din kropp inte mådde bra? För att det här funkar ju inte. Ja, alltså så här, jag märkte ju inte det. Det är det som är problemet. Liksom. Alltså, jag märkte det inte förrän det var för sent. Men det är först efteråt som man då verkligen tydligt förstår när man har fått en tydlig signal. Till exempel så tog jag ett projekt i Australien och åkte dit och jobbade. Och bara efter ett par veckor så låg jag så här på hotellrummet i 10 dagar och kunde inte röra mig. Jag var liksom helt, så hade ingen energi, jag kunde knappt gå upp på toaletten. Och jag var inte snorig och jag var inte hostig. Och jag var så här, jag tror jag har influensa. Och så kom det läkare efter läkare och de hittade inga fel. Och de tog blodprover och de höll på. Jag bara, men vad är det för fel på mig? Vad är det för fel på mig? Och så kom det en ny läkare och de hittade fortfarande ingenting. Mm. Och så här efteråt så är det ju helt uppenbart att det var
liksom en sån här tecken på ganska tydlig utmattning då. Men det, det förstod ju inte jag. Och sen blev du sjukskriven? Och sen blev jag sjukskriven, ja. Jag har varit det ett par omgångar. Mm. Ja. Hur många i publiken är det som har någon typ av erfarenhet av utbrändhet eller utmattningssyndrom, som det heter? Det är ju väldigt vanligt. Och alla känner nästan någon som har varit i närheten eller har varit där. Mm. När du blev sjukskriven så kunde du sova 18 timmar i sträck. Mm. Jag kunde sova hur mycket som helst. Ja. Mm. Du fick till och med ett sömnschema. Hur gick det till? Ja, det är så att ganska ofta när man har sån här utmattningsproblematik så finns det störningar i sömnen just. Och det kan vara att man antingen har svårt att sova eller att man då sover för mycket. Och i mitt fall så var det så att på något sätt så lyckades jag inte komma ner i djupsömn, vilket gjorde att kroppen kompenserade och försökte så att säga sova i kapp istället. Och då sa min läkare, hon satte mig då på sån här sömnschema, och det betyder att för på eftermiddagen i vanliga fall så brukade jag ju då så att säga vara tvungen att sova eller vila för att jag var helt utmattad alltså, fast jag hade varit sjukskriven i så här ett år. Men det fick jag då alltså plötsligt inte, utan sömnschemat bestod i att jag skulle liksom sova, ni vet, så här, från 10 till 7 eller så här, normala tider. Mm. Och jag skulle absolut inte vila på eftermiddagen. Så jag minns att jag satt liksom, ni vet, så här, och liksom höll upp ögonen för att ögonlocken inte skulle ramla ihop. Jag såg ut som en sån här tvättbjörn eller liksom, och kände mig så här lite psycho, ni vet. Ja. Och vändpunkten blev ju bland annat en skrivarkurs som du gick. Ja, precis. När jag satt där, Carina, så här, och man kände sig lite psycho. Då började man tänka så här, gud, vad ska jag göra? För så här kan jag ju liksom inte hålla på. Jag, vid den här tiden så arbetstränade jag på Läkare utan gränser. Och det var liksom väldigt bra och så där. Men jag tänkte, okej, ska jag arbeta en förmiddag till? Jag arbetade tre förmiddagar. Och så tänkte jag, okej, ska jag en fjärde? Kommer det göra någon skillnad? Och så tänkte jag, måste försöka hitta något annat. Någonting som liksom ger mig mer energi och mer lust. Och vid den här tiden så fick jag ett munspel från min man i julklapp. Och det var en ganska bra tanke, för det var liksom inte så prestationsinriktat. Och sen så var det någonting som knöt an till lust som man hade när man var liten. Jag tyckte om musik när jag var liten och sådär. Så jag sa, okej, toppen, munspel. Det är bara att det går ju fan inte att spela munspel. Jag vet inte, är det någon som har provat att spela munspel? Det är liksom, man ska blåsa in och ut, man ska vricka med tungan när man fattar ingenting. Så jag sa, okej, jag måste gå en kurs. Folkuniversitetets hemsida, ni vet. Det är bara att då dök det upp en annan kurs från vänsterkolumnen. Och den liksom hoppade ut ur skärmen och omfamnade mig. Och det var en skrivkurs på Folkuniversitetet. Och då satte du igång och skriva din första bok? Ja, efter 3 månader. Först gick jag den där kursen och sen så kände jag väl att jag hade fått lite självförtroende och jag hade fått energi och jag kände väl att jag hade en historia att berätta. I uppföljaren, nya boken som är en fristående fortsättning ska vi säga, man måste inte läsa den första, så får vi då följa med huvudpersonen Lisa till Ghana, där hon får ett jobb på en biståndsorganisation. Och det handlar om hur hon jagar, ja, meningen med allt kan man väl nästan säga. Men samtidigt så är det här en väldigt lättsam, rolig bok, men med en allvarlig underton. Mm. Denise Rudberg, författare, har kallat din första bok Supernova för sexig. Mm. Vad säger du om det? Jag tycker det är underbart. Jag räknade faktiskt, det var någon som sa det någon gång, och då räknade jag efter så här antalet konkreta sexscener, och jag tror inte att det var mer än 4-5 stycken. Jag tänkte, gud, undrar vad det är som gör att folk tycker att det är så mycket sex i den. Men jag tror att det är att Lisa tänker ju rätt mycket på sex. Ja, men det, alltså hon är så här ung och kåt. Och det är väl jättehärligt, tänker jag. Hon är en tjej som tar för sig, det gillar jag. Men med hennes självkänsla så är det ju lite sämre ställt. Mm. Varför då? Det där är ju en jätteintressant fråga. Var kommer självkänsla ifrån? Och jag kom att tänka på en scen. Jag var hemma och hälsade på mina föräldrar i somras. Och så sitter jag och fikar, som man gör i Dalarna. Är mycket fika. Och då sitter jag och så ser jag min 6-åriga son som gäspar lite så här. Och så säger jag så här, Sixten, är du okej? Är du trött? Och då så genast slår min mamma mig så här på handen och så bara, men jag säger inte så där, då blir han ju trött. Och då tänkte jag så här, aha, okej. I min familj är det inte riktigt okej att vara trött. Så att jag tror att ibland är det liksom, det behövs inte så himla mycket. Mm. Men om man har en 4, 5, 6, 7 sådana där grejer när man är liten, att man kanske inte får känna det man känner, så kan ju det liksom skapa en lite ruckad
Och fastnar det någonstans? Ja, liksom ja. Så här, jag, det här att man, om man är jag svag eller jag stark, brukar jag tänka på. Jag har inte varit så jag stark. Mm. Och det kan väl hänga ihop lite med sådana här grejer. Det betyder ju inte att mina föräldrar inte försökte göra sitt bäst och allting. Så tänker man ju själv när man är förälder. Herregud alltså. Vad höns ungar, hur de kommer att bli så. Men du förstår vad jag menar. Det är mycket oro. Hur jag starkare nu då? Starkare, i alla fall. Ganska stor skillnad tror jag. Mm. Hoppas jag. Lisa funderar väldigt mycket på vad som är själva grejen med allt. Hon säger bland annat, vem är man om man inte presterar? Säger hon. Vem är du då om du inte presterar? En medmänniska, hoppas jag. Alltså, men kanske lite ovanligt schizofrena intressen då. Jag har liksom alltid haft att, vad ska jag säga, en vilja att hålla på med olika saker. Jag kommer redan när jag var ung så tänkte jag, okej, jag vill bli lite så här karriärtjej. Jag vill jobba i Afrika, jag vill skriva, jag vill bli entreprenör. Och liksom att jag hade så mycket grejer jag ville göra. Och när jag var ung så var det verkligen ett problem. Jag hade sån ångest, för jag kände så här, gud, jag måste välja. Jag måste välja vem jag ska bli. Och nu så känner jag så här, ja fast jag har ju faktiskt gjort alla de här sakerna nästan. Alltså så här, man kan liksom göra mycket saker i livet. Man behöver kanske inte kan göra dem samtidigt. Och till syvende och sist så handlar de ändå inte om vem jag är. För det är inte det som är min identitet. Det är ju det som man gör misstaget. Att man liksom har sin identitet i det man gör. Men det är inte där. Det är inte där liksom. Det är inte det man är. Så att man är medmänniska. Jag vet inte. Man är människa lika mycket som du. Eller vem som helst. Man är fru. Man är mamma. Man är kompis. Man är allt det här. Och det här med att förändra världen som hon då drömmer om. Känner du att du har kunnat göra det på något sätt genom att bo i Afrika och din man har jobbat för en biståndsorganisation? Och, ja, delvis liksom. Man försöker ju så att säga, jag kan säga att vi har gjort en del bra grejer. Sen så tycker jag att vi blir alltid lika besvikna, eller hur jag ska uttrycka det, liksom, i biståndsvärlden. För den är väldigt komplicerad och det blir väldigt mycket som blir fel också, även om det finns en del som blir rätt. Mm. Så att då blir vi alltid så här, nej, men vi ska nog, det är liksom, man ska bli entreprenör, det är det som är grejen. Man ska jobba med business och sånt, för då åstadkommer man liksom riktig nytta, brukar vi tänka då. Konkret. Mm. Ja, det här är en riktig meningen med livet bok. Har du kommit fram till något bra svar på de här stora frågorna? På meningen med livet. Alltså, två saker. Det ena är som jag tycker att om man ska vara glad och känna sig liksom nöjd, för det är det här med lycklig, vad är lycklig och nöjd. Att liksom lära känna sig själv. Man tror ju att det är så lätt att lära känna sig själv att man gör det. För vem ska annars känna en själv om man själv inte gör det? Men det finns ju en anledning till att folk skriver sina låtar som heter Me, Myself and I. Eller att den personen liksom som sätter väckarklockan klockan 6 för att gå upp och yoga inte är samma som den som vaknar och stänger av väckarklockan. Man är ju flera personer och man är mångbottnad. Så att lära känna sig själv och liksom, att lyssna på sig själv och leva i sanning och att på något sätt göra de valen som gör en lycklig helt enkelt på riktigt, bortom prestationerna. Sen så finns det ju någonting där med mening. Ni vet den här känslan som man har, om man säger att man har grälat med sin partner. Och sen känner man sig skitsur. Och sen så tänker man så här, jag måste försöka. Och så öppnar man upp hjärtat lite och så tänker man så här, ja men okej. Okay. Vet du vad, om du bara gör så, om jag försöker göra så här och bättra mig så kanske du kan. Och så blir man konstruktiv. Och så öppnar man sig upp lite. Man blir lite mer tolerant, lite mer kärleksfull. Man blir liksom lite större människa. Där känner jag. Där har vi något. Där har vi något. För det är när man lyckas göra det i varje dag. Liksom, att bli en större människa varje dag i sina val. Då, liksom, då tycker jag att det är det som är meningen för varje individ. Och då tror jag att man faktiskt, det är meningen med livet också. För jag tror att då påverkar vi alla. Hela världen. Liksom. Mm. Projektlängtan. Missa inte att köpa den signerad här ikväll. Stort tack. Marika King. Tack. Jättemycket. Tack. Tack. Mm.